den manliga lösningen. Mm. Ja, nej, men jag blir så när du vet. Scheisse! Nu sköt jag ihjäl en friendly också. Rätt. Nej, det var inte det. Den där är lite cool den faktiskt. Rapid Bullet är en cool. Det ser ut som den gamla Ford GTO från 70-talet. Den kan vi ha. Han är inte så dyr, eller så går han fort som fan.